Ja, Johan Mattsson heter jag. Driver Krycklinge Skog. Har gjort det sedan 09. Har väl jobbat i skogen sedan 98. Och kört först skogsjan och sen kattepiller och sen ekolog. Startade företaget 09. Och är väl kanske inne på min 8:e, 9:e ekologskördare. Har 7 anställda och kör åt Uppsala stift och Nordic Forest. Och nu är vi på en avverkning i Halstavik där vi ska köra ungefär 7000 kubik. Vi är just nu på en väldigt stenig post och här har man otrolig nytta av pendelarmarna som den här maskinen har. Kan köra upp i slänter och mata ner virket mot körvägarna. Så där kommer pendelarmsystemet till sin rätta. Anledningen till varför vi valt maskiner från Ekolog är bland annat att vi har bra service och att det är bra maskiner. Jag har kört dem väldigt länge så att man har bra koll på hur allting fungerar. Och att det hela tiden utvecklas och blir bättre och bättre. Ekologs skogsmaskiner är ju väldigt starka, stabila och driftsäkra. Vi fick den här maskinen levererad runt jul. Och vi har kört en månad ungefär. Och det är en 590 med Ekolog 661. Och hittills har den presterat väldigt bra. Och vi är väldigt nöjda. Ekolog-aggregatet är väldigt välbyggt. Slangdragning och otroligt bra kapacitet. Det är väldigt robust och starkt. Och sågen vill jag väl framhålla också som en väldigt bra del. Det bästa med att vara skogsentreprenör är utmaningarna som finns i vardagen med allt som kan hända. Den ena dagen är inte den andra lik. I slutändan så är det ju att få köra maskin som det är roligt.